Mycket har förändrats i Sverige de senaste 50 åren. Förändringen känns mer på vissa platser än andra. Som på mindre orter där industrin har minskat eller till och med tystnat. Nedläggningar och uppsägningar har gjort det svårare för människor att bo kvar. Särskilt på orter som ligger långt ifrån städer. Vissa menar att glesbygden kommer att fortsätta att avfolkas och kanske till och med självdö. Andra påminner om att städerna är helt beroende av det som produceras här. Det pågår en dragkamp mellan olika värden och verkligheter. Den här filmen handlar om hur dragkampen kan te sig för människor som är engagerade i eller arbetar med det som ofta kallas för småkommuner. De här kommunerna kan förstås vara stora till ytan, så begreppet är på ett sätt missvisande. Vi kommer att besöka 5 platser och få höra om vilka förändringar de har genomgått de senaste decennierna. Och vilka frågor står de inför nu? Vi börjar i Munkfors. Här finns en tydlig kontinuitet mellan det som har varit och det som är. Hector Vallejos var tidigare kommunalråd här. Och nu arbetar han på ett av Munkfors framgångsrika industriföretag. Det här är grunden för hela Munkfors historia egentligen. Det här är enligt mitt sätt att se ett heligt mark. Här började egentligen Munkfors bruks historia som påverkade så mycket. Och har påverkat så mycket under mer än 300 år egentligen. Med stålhistoria och ståltraditioner. Problemet är kanske det vi själva som bor här som inte är tillräckligt duktiga på att förmedla detta till våra barn och medborgarna. Liksom att jag garanterar att tar du 10 stycken från Munkfors, det är inte säkert att någon av de 10 vet någonting om sin egen historia. Men du behöver inte skämma för att du kommer från en liten ort som Munkfors. Och det har blivit en så dålig klang för att du kommer från sådana här bruksorter. Identiteten för befolkningen sitter i de traditionerna man har, vart de har växt upp, vilka man umgås med och vilka släktingar man har. Och det har ingenting med en kommungräns att göra. Rent praktiskt tror jag skulle vara bättre för Värmland om vi var färre kommuner. Som Hector är inne på så finns det en föreställning om att tiden har stannat på vissa platser. Och att de som bor där vill ha det så. Det talas ibland om bruksmentalitet eller bruksanda. Sånt prat kan stigmatisera människor som kommer från mindre orter och landsbygd. I de fall där det faktiskt är fråga om motstånd så kanske det inte är motstånd mot förändring i sig utan mot en viss sorts förändring, den som utgår från staden som norm. För i Sverige är det ofta det urbana som sätter tonen, trots att det finns så mycket lands- och glesbygd. Hellre än att prata om bruksanda borde vi kanske diskutera de utanförskap som uppstått i skuggan av, eller på grund av, den här urbana normen. Nu beger vi oss till Nykroppa, där Maria Frisk växte upp. Hon arbetar idag med näringslivsfrågor på Region Värmland. I Nykroppa har industrinedläggningar satt djupa spår. Vid en första anblick kan det verka som saker har blivit sämre här. Men så enkelt är det verkligen inte. Det fanns bra förutsättningar här för att bearbeta järn. Så det var väl också anledningen till att den här platsen liksom bildades egentligen en gång. Den storhetstiden som kanske man förknippar med det här, den ligger liksom bakom oss i tid. Ett exempel på industri som fanns här när jag växte upp är ju syfabriken som sydde barnkläder. Och det skiljer sig lite mot järnverket som var i drift tidigare där det framförallt var män som arbetade. Då. Många kommuner har ju idag en önskan om att bli fler människor. Och det kanske kan vara också en lättnad att inte sträva efter någonting som inte är möjligt. Liksom. Nykroppa är en plats som har bytt skepnad. Det som kallas för avindustrialisering i forskningssammanhang verkligen känns och syns här. Jag ser på en plats som att den görs av de människorna som bor på platsen. Och många av de människorna som bor här idag har ju inte någon koppling till den här platsen historiskt. Där kanske många andra som har bott här under längre tid
Så att det är också någonting som ständigt omdefinieras vad den här platsen är för någonting. Maria har en viktig poäng. Platser blir aldrig klara. Hon menar att Nykroppa också har växt på ett sätt eftersom det flyttar hit nya människor från andra länder. I mötet mellan de nyinflyttade och de som bott här länge skapas nya gemenskaper och traditioner och nya framtidsförväntningar. På en del platser där befolkningen har minskat ser vi att nya näringar och verksamheter etablerats. Det sker en omställning. Inte långt från Nykroppa ligger Grythyttan. Max Jakobsson, som har forskat om omställningen i Bergslagsregionen, får berätta om vad som har hänt här. Den här platsen, Grythyttan, är ju en plats som man kan säga har kommit att bli känd och uppmärksammad i den del av omställningen i den här regionen som handlar om marknadsföring av platser, en omställning mot åtminstone ett delvis nytt sätt att tänka om utveckling och ekonomisk framgång i den här regionen. Måltidens hus är ett bra exempel på det Max pratar om. För många har verksamheten symboliserat en revitalisering av en industriort med fokus på gastronomi och måltid. Sådana här satsningar har varit en strategi för att öka antalet invånare på en ort. Ofta kombinerade med berättelser där historia och kulturarv framställts på aptitretande sätt. Även om turism och upplevelseindustri räcker en bit på vägen så menar Max att det är svårt att ersätta jobben som gick förlorade efter industriernas tillbakagång. Hela landet ska leva då, och det här väljer vi ju, det är ju ytterst en politisk fråga. Om vi gemensamt säger att det är viktigt att det finns en fungerande skola, och det har vi har ju en lagstiftning som säger att det spelar ingen roll var man bor, man ska ha samma likvärdiga tillgång till exempel utbildning om man tar det. Men riktigt så ser det ju inte ut i praktiken i landet. Det är ju ett politiskt val man gör, va? I Björneborg träffar vi Magnus Ahlstrand som arbetar som länsarkitekt på Länsstyrelsen Värmland. Han har saker att säga om både Björneborg och den politiska styrningen. Järnverket här går ju, men det jobbar ju inte alls så många här som det gjorde om vi backar till 60- och 70-talen. Och det har ju också fått till följd att i fallet Björneborg att befolkningen i princip har halverat. Och det finns orter som har drabbats ännu värre, där 2/3 av befolkningen har försvunnit. I Sverige har det funnits nästan 2500 kommuner. Sedan 50-talet har antalet minskat drastiskt 2 gånger. Idag finns det 290. Magnus påpekar att dessa kommunreformer fick stora konsekvenser för orter som Björneborg. De förlorade sitt kommunala självstyre. Makten flyttades till den nya centralorten.
Även om intentionen var god så påminner Magnus om att kommunsammanslagningarna ledde till en centralisering. Brandkår, arbetsförmedling, försäkringskassa, polis exempelvis har i många fall flyttats längre bort. Till någon annanstans. Livsmedelsbutiker har lagts ner. Vi kommer ihåg att Hector som vi träffade i Munkfors ställde sig positiv till kommunsammanslagningar. Där Hector ser möjligheten till effektivare styrning och bättre hantering av resurser ser Magnus någonting annat. Någonting som riskerar att gå förlorat. Det här är en fråga som går att se från olika håll. Den handlar om ekonomi och organisation. Men också om människors identitet och demokratiska deltagande. Magnus pratar om vikten av lokal förankring. Små orter har egna berättelser och egna behov. Mot den tanken står alltså idén att stora kommuner är billigare i drift eftersom det inte behövs lika många politiker och tjänstepersoner. Och hur var det nu med den politiska styrningen? Vad tänker Magnus om hanteringen av små orter? Det sker väldigt lite planeringsinsatser överlag kan jag säga. Och i några fall har vi hittat orter där man har inte gjort någonting på planeringssidan på över 40 år. Man kan inte planera fram framgång. Men vi vet ju att det behöver ju göras saker även i mindre orter och i orter som krymper. Alla lagar och regler som vi har kring byggande, de har en underton, om man säger så, att utveckling ska ske. Vi ska bli fler, det ska bli större, det ska bli mer, det ska bli bättre på något sätt. Planeringsinstrumenten har svårt att hantera en situation som är stillastående och ännu värre att hantera ett krympande. Och det här behöver vi försöka jobba med. Hur planerar man i en krympande kontext? Alla kommuner ska ju ha en översiktsplan. Och i den så gör man ju prognoser. Men det finns ju också en vilja. Och väldigt många kommuner har ju ordentliga plussiffror i sina översiktsplaner. Summerar man alla våra översiktsplaner så hamnar vi på en befolkningsnivå i Sverige som vi aldrig någonsin kommer att hamna på. Här finns ett inbyggt problem. Magnus pekar på ett glapp mellan förhoppningar och verklighet. Ett glapp som många som arbetar med små kommuner säkert känner av. Nu, till slut, så ska vi prata med Eva-Lena Johansson som lever och verkar i Kopparberg. Hon har tidigare varit kommunstyrelsens ordförande och är nu fritidspolitiker. Platsen vi är på nu, den symboliserar nog ganska mycket vår kommun. Det är Malmtorget. Här har vi alla firanden, vi är på scenen som vi har en del uppträdanden och här är det ett sommarcafé och så vidare. Så att det här är väl en av de mest kända samlingsplatserna i Ljusnarsberg. Vi har haft väldigt många gruvor, så i princip skog, mineraler, gruvor och väldigt basindustri. Det är väl historiken kring Ljusnarsbergs uppkomst runt 1600-talet och sådär och framåt. Och sen så har ju på 70, en del på 80-talet också näringslivet ställts om väldigt mycket och vi har inga sågverk kvar, inga gruvor i drift. Vi har haft en del större industrier i vår kommun och som har flyttat sin verksamhet till större ställen, men det har knoppats av och blivit en hel del arbetsplatser i alla fall och anställda som har tagit över, startat nya företag och så vidare. Så att det har ju varit en ganska stor omställning under ganska många år egentligen. Tyvärr är det ju så att vi är jätteduktiga på att mäta ekonomiska värden så att säga, och att allt mäts i tillväxt på så vis. Det finns ingen som tänker att är tillväxten hållbar så att säga? Är den där verkligen? Och jag ifrågasätter det starkt liksom, och brukar alltid säga liksom, att vi ska vara stolta över vår lilla kommun. Den här omflyttningen som pågår liksom, den har ju i perioder alltid funnits liksom, och så vidare. Och jag brukar säga att det ska inte behöva vara skämmigt att säga att vi ska vara en liten bra kommun. Man ser inte alla de här mjuka värdena. Och de tycker jag är de som gör att vi älskar att bo här och att vi blir kvar. Vi är ju inte tvångsförvisade hit på något vis, utan vi tycker ju om det här. Och det är en fantastisk ynnest liksom att också få äga sin tid på ett helt annat sätt.
Inte lägga den på att transportera sig eller ut och shoppa. Liksom. Nej, vi behöver inte så mycket. Det är ofta lättare att peka ut problemen än att ringa in möjligheterna. Siffror säger inte allt. Det är enkelt att leta fram statistik som visar att befolkningen har minskat ännu mer på många orter. Men det är svårare att mäta sånt som lugn och ro, gemenskap och tillhörighet. Det gäller att gå en balansgång där problemen inte förminskas eller trollas bort. Samtidigt som vi ifrågasätter hur saker görs. Det är viktigt att vara realist. Och det är viktigt att våga tänka i nya banor när det behövs. Det finns idag kommuner som prövar nya vägar genom att jobba hårdare för hållbarhet och minska kraven på tillväxt. Det räcker inte med planer som sträcker sig fram till år 2050. Hur kommer människor att vilja leva om 100 år? Hur kommer vi att kunna leva om 100 år? Eller om 500 år? Det kan kännas stort och svårt att tänka kring framtiden när den får sträcka ut sig så långt. Men det är en framtid som på många sätt redan är här. I de beslut som fattas idag.